Är du nykterist? Nej, jag är inte nykterist. Jag är inte medlem i Jugeti. Varför är du inte nykterist? Varför inte? Nej, därför att jag har reflekterat över frågan, för jag har många goda vänner som är nykterister. Men det är ett medvetet val från min sida att jag vill inte avge ett sånt löfte, för att jag tycker det är gott med ett glas vin ibland till maten. Vad har du för förhållande till alkohol? Ja, jag kan dricka vin till maten. Jag dricker inte stark sprit, men rött vin tycker jag är gott. Varför är du här? Jag är här därför jag ska sitta ordförande. De brukar tydligen ha någon lokal person. Och då har de frågat mig och då sa jag att det kan jag gärna göra. Vad tänkte du när du fick frågan? Ja, jag tänkte, oj, mitt i semestern. Mycket att läsa in. Ja. Men samtidigt så är jag ju en folkrörelsemänniska. Jag har jobbat inom det socialdemokratiska partiet, inom kvinnorörelsen. Och nu jobbar jag då i UN Women, ordförande där i Sverige. Så att även om vi har olika fokus och sakinnehållet skiljer sig åt, så formen känner jag ju väl. Folkrörelsemänniska är jag och det är alla de andra som är här också. Vad har du för relation till nykterhetsrörelsen? Jag har många goda vänner som är medlemmar. En tidigare ordförande, Kjell Johansson, han är tyvärr död, var en av min och min mans allra bästa vänner. Så att vi har haft många, många diskussioner om alkohol och framförallt sett i ett socialt perspektiv. Många gånger, många kvällar och dagar som vi har diskuterat det med honom. Men jag har också andra vänner som är med, så att jag känner rörelsen lite grann. Du är en erfaren mötesmänniska. Har du några tips till deltagarna som är här nu så hur de ska få ut det mesta av kongressen? Jag tycker efter en dag så här så tycker jag de klarar sig alldeles utmärkt utan mina råd. Och det är ju också så att de tränar ju, alltså de som är första gångs ombud, de har ju fått gå in träningsskola. Jag tycker det är jätteproffsigt och bra att man gör så. Träna och stå i talarstolen, träna och höra sin egen röst och sådana saker. Det sker här. Det är inte överallt man gör det. Och de inlägg som görs, ja, de varierar naturligtvis. Men det måste ju bli så eftersom en del är erfarna och andra är här för första gången. Alltså klassiker, hur tycker du att det känns då? Det känns ungefär som på vilken kongress som helst. För att det blir ju en speciell stämning på en kongress. Oavsett innehållet i kongressen, oavsett vad man diskuterar för frågor, sådär. Att komma samman, och i det här fallet vartannat år, det blir lite högtid. Det chattras och pratas och så. Och så är det ordning och reda när man ska fatta beslut. Alla liksom vet det. Det är en speciell stämning. Mm.